Och getter. Fast nu kanske man ska säga att jag har getter och kor, för det har blivit fler getter. På sommaren då åker vi upp till Fäboden som ligger norr om Särna, Lofjätåsen. Och det är 14 mil hem, alltså till hemgården. Då. Så när man åker dit så har man åkt dit. Mm. Sen är man där tills man åker hem, helt enkelt. Vilken tid på året brukar man åka dit då? Ja, det brukar vara juli, augusti. Inte före midsommar då. Nej. Det har ju, någon gång var jag uppe med getterna tidigt, i maj till och med. Det går bra. Men det är ju höglänt. Ja. Så det är inget bete åt kor förrän efter midsommar. Den vi har ju hållit på med längst, det är ju den här som är lite frusen nu därför den är vit. Det är ju en rökt lår av get. Mm, och den har ni sålt också till hotell här. Ja, Mora hotell har varit intresserade nu då. Ja. Han som är kock bor i Älvdalen. Ja, ja. Så det är lite roligt. Så de har haft det på Vasaloppsmenyn. Ja, ja. Mm. Ja, det finns fortfarande rätt med det då. Mm, det är en liten delikatess det där. Ja. Och jag brukar ju göra en bredbar ost och ha i pepparrot som man har till det rökta köttet. Mm. Så det är väldigt gott. Mm. Annars om man äter den som en hel rätt så kan man ha potatisgratäng. Ja. Så blir det liksom en maträtt. Ja, just det. Så brukar jag äta den. Mm. Sen har vi, det här var ett prov, det var första gången, premiär nu när du kom. Ja, just det. Att prova, det är ett urbenat lår det här. Ja, just det. Som vi bara prova och se hur det skulle bli. Mm. Men det var väldigt gott. Ja. Så det är samma smak ungefär på det då? Ja, men jag tycker nog att det blir lite saftigare med benet då. Det blir det. Mm, tyckte jag. Ja, så var det. Mm. Jo, sen har vi ju också rökt hjärta. Mm. Det här är gethjärta då. Ja. Men lite mindre. Sen brukar jag ju röka kalvhjärtan också. Ja. Och nu har vi provat tunga i år, men det har jag inte provsmakat än. Det ska bli roligt. Ja. Och sen har vi den här korven då. Ja, den var supergod. Som är torkad. Mm. Först ser den ut sådär då. Mm. Vanlig korv. Sen är det jag som har torkat. Mm. Och jag tyckte det var kanon. Det var av en händelse, för jag hade med korv upp i fäboden. Mm. Och jag har ju jättebra kyl där. Ja. I kallkällan. Mm. Men däremot så är det ju lätt att det möglar om man lägger in en korv i plast. Så, mm. så jag hängde upp den helt sonika i taket. Ja. Och då blev det en ny korv ja. Faktiskt. Den ja. Torkade. Den blev jättebra. Den är supergod. Ja. Och sen har vi börjat precis att försöka sälja kött också. Getkött. Ja. Det är lite spännande. Men då vill man sälja halsdelen. Vi hade ju en träff med nere på Rältagården och då var ju alla som var med, de åt ju av den där grytan då som kocken hade gjort i ordning av gethals. Mm. Så vi var över 30 pers. Så det kommer. Det är ju många som blir lite sådär, går det att äta? Ja. Faktiskt, det är ju lite vanligt att folk inte tror det. Nej. Men då har de aldrig liksom ätit det. Alla som har ätit getkött tycker om det, visar sig. Ja, det är lite speciellt, naturligtvis. Ja. Men du har ju hållit igång den här verksamheten i några år nu. Ja, jag har varit 9 år uppe i Fäboden då. Mm. 9 somrar. Så nu är du här på vintrarna, du är hemma här med getterna i Älvdalen. Ja, ja. Mm. Och det är på Kittan här i Älvdalen då? Ja, Kittan. Den hänger ihop med byn Liden vid Nässjön. Ja, sen har vi några ostar här också. Ja, jag gjorde ju, det är första osten för i år. De har ju just fått killing, så nu går ju mjölken åt till killingarna. Ja, men jag bara gjorde en liten, liten ost här som blev klar idag då. Ja. Mm.
Så den är ju väldigt mild och fin, men jag tycker ju ganska mycket om att äta den så där. Men jag brukar väl kanske vilja att den ska vara en vecka, 14 dagar då. Mm. Då blir det lite mer smak, men jag tycker om den där färska. Sen brukar jag göra bredbar ost också, som man kryddar med pepparrot som man har till rökköttet. Och sen kan man ju ha vitlök i och sådär. Och sen är den här lite kul, för den är lite lokal, för det här heter Dravle. Mm-hmm. Bara lite grann. Det är alltså den magiska osten. Det är det. Ja, för att när man har gjort ost så silar man så att det inte är någon ostkorn kvar i vasslen. Mm. Och så hettar man upp vasslen. Och så när det kommer upp till 80 grader, då fäller det här proteinet albumin ut. Och det är alltså en albuminost, vattenlösligt protein. Så den bara kommer från ingenting. Ja. Det är ganska kul att göra. Väldigt gott i alla fall. Ja, den är ganska mild, men den håller ändå lite. Den kan man ha i pastarätter och sådär. Du hade inte gjort någon sylt, sa du här. Ja, det är efterrätt. Det är paradrätt. Det passar jättebra till det. Det lärde jag mig av en här i Älvdalen. Ja. Du håller på hela somrarna då, och in på hösten här. Ja. Men på vintern då har du djuren här i Älvdalen då. Ja. Hur gör du när du transporterar dem här? Ja, i början då körde vi finka. Ja. Men nu har jag faktiskt lånat en bil som tar alla på en gång. Men som har våning. Så man lastar och sen hissas de upp. Så de har mycket plats. Ja. Så de är jättebra. Mm. För då får jag upp alla på en gång. Mm. Så det är bra. Mm. Ja, för det är lite process att hålla på att flytta dem. Ja, sen får man ju gå sista biten ändå. Så man buffar på gamla sättet också. För att det är ingen väg upp till fäboden, utan det är 2 kilometer att gå. Och ni har både renar och annat där, djur i närheten där? Ja, det är inte så mycket ren just precis vid vallen. Jag brukar aldrig se ren just där i betsområdet då. Mm. Men ja, rovdjur finns det ju, det är björn och kanske... Har ni råkat ut för något sånt? Jo, jag har fått min beskärda del av det där. Men det är ju väldigt svårt att hitta igen djur. Mm. Men jag har haft problem med det där. Och mista djur och fått leta djur, det blir ju ett väldigt merarbete. Alltså när man har mjölkdjur så är det ju väldigt oroligt. För om det blir någon störning så där, så att de inte kommer hem... Mm. Så måste man ju ha hem dem. Så det är så. Mm. Så de ska mjölkas. Ja. Det är det. Vad har du för rättigheter, vet du det, när om det skulle hända någonting att de kommer in på ditt revir där med? Ja, om jag tar på bar gärning så har man ju möjlighet att skjuta. Så jag har ju tagit jägarexamen. Jag har bara sista provet kvar. Ja. Nu, så att jag tänkte jag skulle i alla fall förbereda mig för det. Mm. Ifall det. Man kan ju inte bara stå och se på. Nej. För jag är ju som djurägare är jag ansvarig för mina djur. Mm-hmm.